minuter spalter och stadion och någon stövan är 1-0 till Färjar. Domaren har rätt näkra av toja trätt kanske att 2 minuter att rätt då som det var start nu. Och det dreier sig om så för någon att få bollen långt väck. Och som vi säger och Jan sensationen Dorur. Det är en sensation som ser även i fotbollsövning här av Papp och Jakob Simonsen. Det är en sensation som ser även i allt av fotbollsövna. Det är en början till en EM-kapping som Anchen är drömt om. Först i föringar, Sviar, Österrikare, Etla, Hine, Line och i Batchen och Tjåkon. 2 av dem om Jugoslavia och Norrland spela och i Löten i Östne och det var inte att Urslet är här men det är ganska bara ivasamt. Här är det Jugoslavia som är favoriter men andra större favoriter att det låter tror som Österrike var listan är det där. Kan Espenskapor som Österrikaren är vurst och vi överhöver inte att de pröva vatten här i Landskrona och är en listan. Ja, det kanske han tar vara straffa i serien nu. Det ser ut som att jag kan Edlo Reier trötter desillusionera i Österrike lajkara av vatten och spelar med för och Färjar har vunnit. Han ända nya brukslingen här. Färjar har vunnit mot Österrike 1-0 och här skjuter det läge av förgång. Att det första lajkarna Hetchenar som har tid och sett allt och fotbollsspelare och vänner på plats. Josef Hickersberger. Ja, nu räver om att finna baksta sida. Detta är otroligt. Detta är det som Anchen har drömt om näkratoj. Hickersberger, vad säger han nu i Peter Mikkelsen? Peter Mikkelsen är utan föregammal och han är hjälprig tro att han kommer till gänka på hända basen. Här är Fröjen och Askvarn och uppe i platsen och vid 18 förskånd flaggkom. Detta är Färjar, annan och den fem fotbollstor som har lagt böcka allt av fotbollsheimen. Vi som har att kalkylera vi kanske inte mer än 5-0 till Österrike. Jag har väntat hemma och i sjönvarsen att Färjar kanske för att täppa 8-3. Man betalar mina 20 kronor som jag sätter på höjkant här och här ger det äckliga färgen. Detta är lätt och till alla förväntningar. Detta är så otroligt att alla pressefotograferna och i hoppatälet stormar samman om här. Torkel Nilsen, Jens Martin Knudsen, Hetchenar som namn kan sättas av i som testen om. Men och i mun och nejon, Edlo och Hetcher, det var rättare sagt 16 Hetcher samman vid Benjära och vid Lilajaren och Taimon som har finnit här i lä. Det är en av största dävren och i förskar i utrotarsöv och i överhövor. Jag vet inte om det hände närkant i 18, men det är den bästa starten som vi överhövor kommer få och igen är i Altsjava kapping. Och vi får mål i här after en Mikael Konsel som bara hickar längst efter bollen som Hesenmävren Torkel Nilsen och sända var av Vetla blås pappe ständer och bojar efter konan så vitt det var ett hävre 28 men det är av och han är taförska hetchan och läge är helt otroligt av förgång. Berg och Askvarn och Lajkarn och låta kom få mål i ena för att vi har Torkel Nilsen 8 nummerna trutjar och så där in i kassan vid någon Trolle till ständra Bresta från skåten och till Torkel Nilsen. Här var en framurskärande och spännande otrolig dävor här i Landskrona och här har vi Josef Hickersberger vänjaren, det var inte för att han var inte att säga för i Österrike nu men här i Landskrona för Ragnar och Otle att tacka för Jokkon och det räknar vi att hit här i Sjönvarstån i Värslene Bergor Magnussen, Jekva Norrbo och Leiver Hansen har också pratat om nu. Tack för Jokkon här i Landskrona. Ja, jeg vil så ikke snakke vi da prate om hur så pura maleiser, og jeg vet ikke hvordan det har det.